dream, now here's reality. Nu ska vi hem till en person som har jobbat som låtskrivare, programledare, hon har varit med i Idoljuryn och idag så jobbar hon väldigt tidiga morgnar på radion och har ett skönhetsvarumärke. Häng med in till Laila Bagge. Hur tar man sig intro? Här får man öppna själv. Hallå? Så ja, nu. Oj, nu kommer de snart. In! Gud, så nu allt klart. Men jag tänkte inte att det var snö här på marken. Jag har små loafers på mig. Om jag halkar. Tror vi att hon har bott här länge? Det känns nytt eller? Visst, vi får fråga. Hej! Hej! Det här är liksom en byggarbetsplats. Är det? Kommer de nu? Komma in så får du hälsa. Jag får hälsa här inne. Vi måste komma in. Oj, nu rymmer de ja. Oj, inte rymma. Kom. Du, hur länge har du bott här? Jag sa det när vi var ute. Är det nytt? Nej, det är från 30-talet. Jaha, men ni bygger på här. Ja, men jag har hållit på att renovera i 3 år. Ja, du har det. Så nu har jag i stort sett utsidan kvar och några få grejer här inne kvar. Ja, för det kändes som att det var så avskalat liksom ändå. Jo, det har vi fått göra för vi har fått dränera liksom så här 3 gånger. För jag har haft problem med läcka och sånt här i huset. Men det har läckt in vatten efter svartmögel. Men nu är allt det fixat och klart. Men hur länge hade du bott här? Jag har bott här sedan 2015 tror jag. Ja. Så det Har du bott i samma liksom, stadsdel innan? Nej, jo det har jag gjort. Jag har väl bott på Lidingö i stort sett sen barnen var små. Sen innan dess så bodde jag i Täby. Och innan dess är jag inte ens från Stockholm. Nej, så, du har gjort en resa. Hur gamla är dina barn nu? Ja, Liam är ju vuxen, han är 21. Och Kit är 13. Och för Liam har du med en okänd man tänkte jag säga. Frågar du vem jag har varit med sexuellt? Jag googlade här och var så, men vem är det här? Nej men Liams pappa är amerikan. Så att vi träffades ute på turné när jag jobbade i USA. Som management och hade en grupp som var ute och turnerade förband till Destiny's Child. Och han var ute med sin grupp, han spelade bas i en annan grupp. Och så öppnade jag dörren på ett hotell och då öppnade han sin dörr mitt emot. Så såg vi varandra och det var min födelsedag. Och då sa han, men ska du inte komma och kolla på mitt? Eller han började med att säga, where are you from? Och jag sa, Sweden. Och han bara, Look at me. Sweden! Då så gick jag och tittade på deras spelning och sen så hängde vi i stort sett sen dess. Och hur länge var ni tillsammans? 4 år ungefär. Och han flyttade till Sverige också ett tag. Gjorde han. Men sen flyttade han tillbaka när ni skilde er? Ja. Okej. Ja, så var aldrig gifta men... Nej, men när ni separerade. Precis. Liam har ju hela sin amerikanska släkt där borta. Så han är ju mycket där så fort det är sommar eller vinter, liksom just så här julledighet och så där. Då håller han ju på mycket med sin MMA. Så att nu tränar han så mycket så att han och han var med i Förrädarna här. Ja, det var han också. Ja, duktig. Och sen så har du då en till Kit. Ja. Och vem har du han med? Wahlgren. Wahlgren. En av dem, Niklas. Just det. Spännande. Aha, och här bor du? Ja, här bor jag. Så fint. Ja, tack ska du. Vilken jävla tur att jag städade. Visst. Alltså jag hade inte tänkt att Du städa hade köket. inte tänkt. Ska du gå in i köket? Nej, okej, jag städar ifall att. Ifall att du skulle sitta upp Och ner. här har du liksom avgränsat för hundarna? Ja, därför de är smutsgrisar och just nu med att jag inte har heller någon gräsmatta eller någonting. Nu är det visserligen kärle, men ibland när det är gyttjigt så är det liksom fotspår överallt. Så dels det och sen så är det hanhundar, de gillar att markera sitt revir. Kan inte du berätta lite mer, för du har ju gjort jäkligt mycket. Jag gjorde alltid en googling. Okej. Låtskrivare, programledare, manager. Du har varit med i film. Gud ja. Det var jättelänge sedan. Vad gjorde du i den? Jag spelade mot, vad heter han där? Jakob, han som spelar Falk. Jakob, strunt samma. Bert skulle lära sig hur man förför en kvinna och då var jag den här videon man hyrde så jag var en Bond-tjej. Men hade du skådespelardrömmar eller? Nej, det var mer en rolig grej. Vad gick du liksom i skolan? Jag gick dans, så att jag utbildade mig till musikalartist. Gick Balettakademins 3-åriga yrkeslinje, dansade varje dag, sjöng varje dag.
Just det, för du är sångerska själv. Jag skulle Gjorde inte kalla du det en för det. liten- Nej, Så du gjorde en liten karriär. Eller? en liten karriär gjorde jag. Alltså Japan gjorde jag släppte en skiva, blev kontrakterad också till Motown i USA, vilket var jättestort. Jag tror jag den, utan att överdriva nu då, så att jag inte... Definitivt den andra europén som blivit signad, eller andra vita eller något sånt där som blev signad till Motown. Vilket är jävligt coolt. Det är sådär legendariskt skivbolag med Jackson 5, Diana Ross, Stevie Wonder. Det är liksom så jävla coola artister som är där. Så det var kul. Men jag gjorde en snabb liten artistkarriär och insåg att det var ingenting för mig. Insåg att jag var mer duktig bakom artisterna. Hittade talanger, säga vad de ska tänka på, hjälpa dem. Var det det första du gjorde? Alltså att testa själv? Jag testade själv först, skrev låtar och så fick jag ju skivkontrakt. Ja. Och var ute på turné, var i Japan i 3 månader. Och min låt där låg, Heaven som det heter, låg på första plats i 3 veckor på raken. Så att Japan gick det bra. Sen när vi skulle åka och göra USA, då var det liksom så här störtkrasch. Liksom. Det var absolut flopp. Men jag insåg också att vad det innebar att sitta fast i kontrakt. Och att folk lovade en guld och gröna skogar och ingen gjorde något och man får göra allting själv. Och då bestämde jag mig väl lite för att jag vill hjälpa någon annan med det jag önskar någon hade hjälpt mig med. Och så visste jag också att jag var bra på att hitta talanger. Jag är bra på att se vem som är duktig. Det behöver inte bara vara sång heller, utan jag är bra på att se en talang överhuvudtaget. Och veta vad den personen ska göra med det. Och sätta rätt person i rätt kontext. Eller ge dem rätt dörr att gå igenom. Men jag började med musiken och då satte jag ihop en tjejgrupp i Sverige. 4 tjejer, 15 eller 13 var de väl då. Under samma period så hade jag Anders, för jag var gift med Anders Bagge på den tiden. Träffades ni genom musik? Vi träffades genom musik, jag och Anders. Vi jobbade ihop och hade börjat skriva låtar ihop också. Han hade skrivit ju låtar självklart, eftersom han höll ju på med det. Men träffades ni när du var artist? Liksom? Ja, vi träffades när jag var artist, jag sjöng och så vidare. Och sen började vi jobba ihop efter det. Men då hade vi skrivit låtar till Céline Dion tillsammans. Och han satt på andra linjen med Tommy Mottola som högsta skivbolagschefen för Sony i USA. Och då tränade jag den här tjejgruppen i källaren. Och då hörde han sång i bakgrunden. Det här är sånt där som inte händer i dagens läge. Det här är någonting jag kan tänka på ofta, att man var så här: shit, det var annorlunda förr. Men han var så högsta chefen för Sony New York i USA och bestämde. Han var gift med Mariah Carey, eller höll på att gå igenom skilsmässan med Mariah Carey. Och han hör sång i bakgrunden och säger: vem är det som sjunger? Och då säger Anders att men det är Laila, hon håller på att utveckla en tjejgrupp. Och då säger han: får jag höra? Och över telefonen så här så lyssnar han och säger: skicka en video. Det var då man var tvungen att skicka liksom, på posten. Ja. Och spela så in och skicka en visst, kassett. vi spelade in och skickade en VHS-band liksom. Och han tittade på det här, eller VHS, det kanske var CD, jag kommer inte ihåg om det var CD eller VHS, men man var tvungen att skicka skiten. Och han tittade på den och sen ringde han och sa: jag vill signa de här. Det var liksom bara ett telefonsamtal. Och så åkte vi över till USA och fick skivkontrakt och fick en jättedeal. Och de åkte ut på Destiny Childs världsturné och fick uppträda. Vi var där typ i 3 år. Och det var då jag började jobba med Sony i USA. Som deras, vad ska man säga, first option rights. Att jag skulle kolla artister för att hitta till dem. Och de skulle få första tjing på dem. Och om inte de ville ha dem kunde jag gå vidare och presentera dem för andra skivbolag. Så det var det jag levde på i stort sett. Det var det som gav mig mest pengar. Liksom. Bara hade man en fast lön eller fick man bonusar för de man hittade? Alltså jag var 25 år och jag kommer ihåg när han säger vad jag ska få i lön. Du vet, jag var så här... Alltså det var verkligen så här, jag bara... Well, jag försökte spela så här cool. Så när jag kom ut därifrån det här mötet, och det här är bara... Tänk dig själv, jag är 25 år, får reda på att jag ska få 800 000 om året i 3 års tid för att bara titta om jag hittar något. Och jag bara, men what happens if I don't find anything? De bara, well... Det spelade ingen roll. Nej, det spelar ingen roll. De ville bara liksom ha första för att jag skulle... Det händer inte i dagens läge, det skulle aldrig hända. Nej. Men det var var då, så du hade inga fasta tider? Alltså du var bara liksom... Jag skulle åka ut, runt, titta, hitta en talang och presentera. Men hur gjorde du det här? Alltså, du bara åkte iväg på ställen. Var hittar man talanger? Ja, barer, pubbar, ute, tv. Alltså det är ju samma sak som om jag tar så här... Det var inget TikTok och grejer? Nej, men oftast... Nej, det fanns ju inga TikTok. Nej. De artisterna jag har hittat, det har ju varit som till exempel... Vilka har du hittat? Sara Larsson. Och hon uppträdde ju på Talang. Så det är ju egentligen inte så här svårt att hitta. Nej. Men när man ringer och frågar liksom, är jag den enda som har ringt? Och de bara, ja. Va? Sjukt. Och det är väl för hon var så himla ung då, så man kände väl att man kan inte göra så mycket med henne när hon är 10 år. Nej. Utan det får vänta. Men där känner jag ju
vi i branschen här i Sverige, vi är väldigt dåliga på istället för att ta tag i dem så unga och utveckla dem. Hjälp dem, ge dem verktygen. För vem som helst kunde ju se att hon är en stjärna. Det handlar bara om att när hon blir tillräckligt gammal. Och den tiden har inte skivbolagen. Och inte pengarna och inte orken. Och talangscouterna som finns där ute kanske inte heller har tiden och orken. Men jag kände att nej, men hon är för bra för att bara låta vara och vänta. Utan jag började jobba med henne då, när hon var 10 år. Och sen så fixade skivkontrakt till henne när hon var runt 14-15 till Tend och Olle Håkansson. Och Benjamin Ingrosso, det var på en familjemiddag. Vi satt hos Pernilla och käkade. Och så spelade han upp några låtar och alla bara, åh han är så duktig. Och jag bara, men varför är det ingen av er som har tagit han till skivbolag? Nej, de har så mycket att göra. Och så här. Jag bara, men vänta lite, han är ju grym. Varför tar ni inte honom till liksom presentera? Det är ingen som hade tänkt på det eller haft tid eller någonting. Mamma hade inte tänkt på det. Nej, men alltså, jag författar ju, Pernilla har ju mycket med sitt också. Och sen är det inte alltid lätt att komma som mamma. Nej, gud. Hej, här är min son, lyssna. Alltså det är jättetöntigt, det går inte liksom. Så att jag tog honom också till Tend. Så jag kommer ihåg att på den tiden så Wahlgren var ju inte vad det de är i dagens läge och Ingrosso. Utan det hade ingen bra klang på den tiden. Så att jag visste att när jag gick in där så kommer han bli dömd på sitt efternamn. Hur gammal var han då? 15. Så att jag sa till Ola att jag kommer spela en kille för dig som är 15 år. Han har skrivit låten själv, han sjunger fantastiskt. Men jag kommer inte säga vad han heter. Och han var ju direkt, varför inte då? Nej, men jag vill att du ska lyssna och avgöra själv om du tycker det är bra. Och han dog när han hörde låten. Han bara, vem är det här? 15 år och så duktig på att skriva låtar och sjunger så bra. Och då sa jag, ja men det är Benjamin Wahlgren Ingrosso. Och han höll på till avsolen. Han bara, det här är skitbra, så att han signade också. Men det är också för att han skulle få den chansen och inte hela tiden bli förknippad. Så fort man säger, på den tiden sa Wahlgren, så var ju inte det en bra klang. Nej. Och därför ville jag att han skulle få en ärlig chans. Och vilket han fick. Ja, verkligen. Då. Sen var det Bishara som hittade på TikTok. Den här killen som kom 2 i Mello. Tyvärr kom corona. Han hamnade i målbrottet. Sen blev det ett stopp i det maskineriet. Och sen EJ som jag har nu. Bland annat. Gör du fortfarande det här? Ja, EJ har jag nu. Han vann ju Grammis förra året som årets nykomling. Men gör du fortfarande den här scoutingen? Liksom? Nej, alltså när jag ser något som jag verkligen inte kan. Efter de här 3 åren som du hade, fortsatte du då? Ja, men vad som hände då, efter de 3 åren? Vad var lönen då? Ja, men efter de 3 åren så fortsatte jag inte, utan då fortsatte jag jobba med Anders och jag och Anders hade också gått ifrån varandra och såna här saker. Hur länge var ni tillsammans? Typ 9-10 år tror jag var något sånt där. Men jag, Andreas och Anders startade ett bolag ihop, Andreas Karlsson. Just det. Made in Sweden. Och det var ju då skivbranschen befann sig i kris. Så vi ville försöka få ut musik på ett nytt sätt, för det är marknadsföring som kostar väldigt mycket och då får artisten rekopa allting hela tiden, vilket blir väldigt dyrt innan man tjänar pengar igen. Du får ett förskott, det är ett lån liksom. Så vi tänkte att vi gör det på ett annat sätt. Vi ser till om vi kan hitta sponsorer som ger dem en lön, plus att vi gör tv-program som ser hur det går till när man tar fram låtar och så vidare och försöker breaka dem på det sättet. Och det gjorde vi ju. Så att när vi träffade TV4 och visade den här idén och de säger att ja, men vi kör. Så att det blev ju ett tv-program. Men samma veva fick vi förfrågan om att sitta i Idoljuryn. Just det. Vad hette ert program då? Vårt program hette Made in Sweden. Ja. Fanny och Anais är grymma. De har ju varit borta ett tag. Men de är jätteduktiga sångerskor. Och det handlar bara om att ta dem tillbaka. Det är som vilken idrottsgymnast som helst eller fotbollsspelare. Har man inte spelat på 6 år så kan man vara lite ringrostig. Och det var då när de såg det, eller fick höra talas om oss, så sa de, kan inte ni liksom kunna tänka er att sitta i Idoljuryn? Och då var det ni 3? Då var det vi 3. Det var ju inte så här att vi jublade när vi fick det erbjudandet. För att vi hade ju sett att den dåvarande juryn var inte jättepopulär just då. Det var ju ganska liksom... Vilka var innan? Kirsti, Klabbe, Breitholtz och Svartling. Just det. Och de hade fått ganska mycket skit. Så att Anders och Andreas var ju verkligen så här, ska vi verkligen göra det här? Vi kommer bli sågade vid fotknölarna. Och så kände vi ändå att nej, men vi är vi. Så får ju de vara de liksom. Så får vi se hur det är. Så vi hoppade på det där tåget. Och hur länge satt du i juryn? I 8 år tror jag det var. Och under tiden fortsatte du att jobba liksom på sidan av dem med massa annat? Ja, så att jag jobbade med massa annat. Alltså, då började jag starta smyckesbolag, gjorde jag. Rock by Sweden. Just det. Ja, med massa dödskallar som var modern då. Gör inte det längre? Nej, men det roliga är att på senaste P3 Guld. Nej, då var det någon som hade på det.
Ja, Daniela Ratana heter hon. Okej, så hon hade på sig smyckena? Ja, exakt. Men det här bolaget har du sålt? Det har jag sålt, men det var kul ändå i och med att det är min design och hon går omkring i det. Ja, så det var fortfarande det du hade designat? Ja. Men de har gjort nya smycken i den här? Ja, det finns mycket av mina gamla designer kvar. Och sen har de väl gjort flera andra också. Okej, så då började du göra smycken. Och sen så har du liksom fortsatt med musik hela tiden efter det? Precis. Smycken och sen så musik och sen så började jag göra vin. Jag började göra hudvård, hårvård. Ja. Inget smink? Nej, inget smink. Det finns så många som gör det redan så att det är många som gör hud och hår också. Men... Ja, det är ganska många. Men har du alltid känt ett intresse av att göra något? Alltså typ smycken då? Jag har väl aldrig tänkt på mig själv som entreprenör, men jag känner ju att det är nog det jag är. För att jag tycker det är tråkigt att göra en och samma sak. Jag tycker det är jättekul att få vara kreativ och möbelbolag har jag också. Jaha. Ja, så att det är liksom... Om inte bara hitta massa idéer överallt. Ja, den har jag designat. Den där sideboarden. Som du säljer också då? Ja, och den puffen där borta. Jaha, vad heter det här bolaget? Furniture Fashion. Jaha. Så att jag hade de här stolarna. Men musiken har liksom hängt med hela tiden? Ja, musiken har hängt med hela tiden. Det ligger varmt i hjärtat. Men det är ju med att man jobbar för att man tycker det liksom är med hjärtat. Liksom. Det är allting är med hjärtat, men musiken egentligen, den tar så mycket tid och det tar så lång tid innan det genererar pengar. Och det är inte ens säkert att det genererar pengar. Utan man får bara jobba med hjärta. Gjorde Idol, var det då du blev liksom känd på riktigt för liksom, folk utanför den branschen? Gud, alltså, det är ingen som visste vem jag var annars. För det har man ju kanske om man är i den branschen men inte. Men Idol tog det liksom till. Ja. Funderade du någonsin på att ta bort ditt efternamn? När man googlade dig, då var ju det en av de mest sökta. Varför har Laila kvar sitt efternamn? Jag vet, och det där är så jävla svenskt. Det kan bli så jävla irriterande. Ja, jag vet. För att för det första så tycker man att när man ska gifta sig, då ska tjejen oftast ta, det har blivit lite modernare nu för tjejen, men då ska tjejen ta mannens efternamn. Men om man då tar mannens efternamn och sen bygger man upp ett varumärke med det. Alla, vilket jag kan visa dig, men alla sådana här guldskivor, platinaskivor, där det står, i och med att jag skrivit låtar till Celine Dion, jag har skrivit låtar som har sålt totalt, om jag lägger ihop alla låtar, så är det typ 30 miljoner. Vilket där står det, presented to Laila Bagge. Så om jag tar bort det och tar mitt gamla namn, då betyder Karling. Johansson också. Ja, det heter jag. Inte kul. Nej, men alltså, det spelar ingen roll. Hade det stått på den där brickan, liksom, om jag öppnar Celine Dion-skivan så här, där det står då, när man hade den här CD-fodralet, då står det text och musik, Laila Bagge, Anders Bagge. Det betyder att jag erasas från det. Och det är, liksom, det är ingenting, jag vill att mina barn och mina barnbarn ska kunna se liksom att okej, det här gjorde farmor liksom. Och så står mitt namn där. Inte så här, ja men det där är farmor, men hon var gift med en annan. Man vill inte gå igenom någon för att och sen så bytte hon ju efternamn där igen och sen så fick hon byta tillbaka till sitt eget. Exakt. Så att därför behöll jag det. Och bytte aldrig eller la till Wahlgren? Jag la till, ja, det är ju en ganska rolig historia. För jag la till Wahlgren, så att då heter jag Laila Bagge Wahlgren och när vi skilde oss så tänkte jag kan ju inte samla på kändisnamn liksom. Jättekul om du bara bygger på. Hur många efternamn får man ha? Nej, så då tänkte jag, då tar jag bort Wahlgren och så behåller jag Bagge, för det är det jag hela tiden har hetat som artist, om man nu säger, som varumärke. Det är det jag skapat parfym i, mina produkter i, smycken, allting. Det är liksom Laila Bagge och skivor och artister och allt så här, och skrivit låtar. Så att då tar jag bort Wahlgren, men då var det så nämligen att på den tiden fick man inte ha ett dubbel efternamn. Så att då hade ju Bagge som mellannamn, det var ju Laila, Bagge mellannamn och Wahlgren efternamn. Så när jag skulle ta bort efternamnet, då sa de att... Men då hade du inget efternamn. Nej, då sa de att då måste du be Anders om lov att få heta Bagge efternamn. Annars får du heta Bagge i mellannamn. Så men jag kan inte heta Laila Bagge i mellannamn och sen något annat i efternamn. Och då sa de där, då måste du fråga om lov. Så då fråga om lov? Som att det var hans? Eller ja, men det är ju hans. Jag är ju ingift och heter det. Så då ringde jag Anders och bara, nu heter jag Bagge som mellannamn. Går det bra att jag tar tillbaka det som efternamn? Eller ska jag behöva heta det i mellannamn? Han bara, nej det går bra. Tar du det? Så när det blev godkänt, då hette jag faktiskt Laila Bagge Bagge. Laila Bagge Bagge. Tills jag tog bort mellannamnet. Men jag vågade inte ta bort mellannamnet. För när jag de ropar upp dig så på läkarmottagningen. Laila Bagge Bagge, är du här? Ja, så att jag vågade liksom inte ta bort mellannamnet för när jag hade fått godkänt. Nej, att det blev ett efternamn. Liksom. Men ni har varit goda vänner under hela tiden? Ja, för ni gjorde ju Idol och allting. Vi är ett bolag ihop och allting. Har ni? Eller vi hade alltså, inte har. Inte nu längre? Nej, det var då. Men du startade aldrig något eget skivbolag? Nej, men nej gud. Det känns ju som att det hade kunnat vara en grej.
Nej, men alltså det är inte den mest strålande businessen vi Nej. Nej. Men mycket kul! Och nu är det liksom skönhetsprodukter det senaste, eller? Har du startat sen dess? Skönhetsprodukter och sen ett nytt vin. Men skönhetsprodukter, ja. Vad är det för vin? Jag började, det är en galen historia i sig. Jag började typ för 2013 lansera mitt första rödvin. Och det är faktiskt topp 3 av alla rödvin i den priskategorin på svenska marknaden. Oj! Ja, inte bara liksom bland kändisviner utan i den priskategorin bland röda viner. Så är boxen topp 3, flaskan är väl topp 10 och sånt där. Jag var ju otroligt duktig på att göra business på den tiden. Så att de frågade mig om jag ville ha en klumpsumma eller om jag skulle få procent. Och då svarade Laila Bagge att hon gärna ville ha en klumpsumma. För det var ganska bra. Men inte om man jämför med vad jag skulle ha fått. För det blev ju en succé. Det visste jag ju inte då. Helvete. Men jag vet. Jag gjorde en loket som de kallar för. Sen släppte vi en flaska vin. Den sa den tar procent på, tack så mycket. Och sen gick den inte bra. Jo, nej, men det gick bra. Och sen har vi släppt ett nytt vin. Och den håller vi på med nu, så att säga. Kul! Och så gör du ju radio. Jag gör radio också, precis. Har du gjort det länge? 10 år i år. Så att, På samma kanal? ja, jag började med Adam Alsing och Markoolio. Och sen sände med dem i 2 år. Och sen så sände jag med Roger Nordin. Men du, jag tänker vi ska röra oss vidare. Jag brukar alltid kolla i kylen. Nej! Du hade ingen aning om det. Det är jättekul. Får jag se det? Du känns inte så himla... Vad känns det som? Det här blir spännande. Nej, men jag tänkte säga att du Okej, känns... innan du öppnar, du måste gissa. Vad har jag där i, enligt dig? Gud, svårt. Undrar om du lagar mycket mat. Det tror jag ändå kanske att du gör. Men jag tror att det är ganska mycket så basic saker och något lite sådär som har gått ut och så. Det är mycket som har gått ut. Alltså jag hinner inte ens laga mat. Nu ringer det. Ringer det nu som Vem är det? Men gud, mycket mat hade du. Baileys. Kit, mamma gör en intervju. Hon rotar i våran kyl. Hon är tydligen hungrig. Nej, kom hem nu, älskling. Vi har någon som rotar i kylen och är hungrig här. Varför har du så mycket ädelost och grejer? Det är jättekul att hon inte har någon aning om att vi skulle kolla i kylen. Det är det här jag menar. Nej, men vänta. Gammal. Den där kan inte filma. Det var tacosen sen i fredags. Jag sa ju måste att lägga på. Jag filmar gått TV här. ut. Kan vi prata när du kommer hem? Jag älskar dig. Är du sponsrad av Baileys? Nej, men Baileys. För det är så jävla mycket Baileys. Men du har väl inte så många flaskor bara för att du gillar det? Jo, det är för jag får det när folk kommer hit på besök. Och så får jag flaska på flaska. Ja. Det är en Baileys. Ja, jag vet. Gott. Efter maten. Jo, det var fast. Ja, nej, men du ser ju själv. Det är ju så det är du och Kit som bor här? Och Liam. Ja, Liam bor kvar hemma. Ja. Sen har jag ju liksom... Det här är inte bara... Ja, det här är till hundarna. Jaså, får de lagad mat? Ja, det får de faktiskt. Tror det eller ej. Ris och kyckling. Så duktig. Har du alltid haft hund? Ja, det har jag. Är det Bagge? Ja, jag du och Bagge? Ja, Bagge, det är vi två. Ja. Ja, men mina hundar är lite mer väluppfostrade. Du kissar inte så mycket och bajsar inne som de gör. De äter inte upp varann som de gjorde i TV. Anders hundar. Gjorde de det? Ja, men såg du inte det klippet? Nej. Va? När de hoppade på varann? Nej. I Nyhetsmorgon typ. Nej. Och de var så oj, nu händer det grejer här. Och så lät som de ska äta upp varandra. Det är 2 grandisar, en engelsk bulldog och 2 Old Original English Bulldog som vi har. Och som är busar. Oj! Ja, det är ingen fara, kom här. Och sen... Sluta tjejerna! Ja, nej, det missade du. Ja, är du nöjd? Ja, med mitt faktiskt. kylskåp? Vi har mycket buljong. Snus. Vill ha. Ja, det är ju Liam. Det är ju inte jag. Men du har ju ändå 2 grabbar. Äter inte de så jäkla mycket mat också? Jo, det är ju det de gör. Eller hur? Ja, men det törs och det finns Liam ingenting tränar kvar. så mycket. Ja, det finns liksom inget kvar. Kit, vad ska han bli när han blir stor? Fotbollsspelare. Aha. Jag tror att de har valt allt som är så långt ifrån mig som möjligt. Men jag tror lite så här. Men Kit har ju liksom en musikalisk pappa också. Ja, jag vet inte hur Kit tänker, men jag vet hur Liam har tänkt. Han började liksom när han var typ så här 6-7 år med judo liksom. Så han har alltid varit inne i kampsportsvärlden jämt. Men sen tror jag också man kommer upp i en ålder att man vill göra någonting. Ja, hallå! Kittis? Nej. Nej, men jag tror att man vill göra någonting som man kan säga att det här har jag gjort själv. Tar du MMA? Det finns ingenting jag kan göra för Liam där. Det är inte så att jag kan gå in och vinna i ringen. Så det finns ingen som kommer kunna säga att det där har du lyckats med på grund av din mamma. För att antingen förlorar du eller så vinner du. Ha, vill du gå in i badrummet? Ja, men jag vill gå, exakt. Är det här? Det är där. Ja. Vad har du där uppe då? Ja, det är sovrum. Och där nere? Det är killarnas avdelning.
Ja, du kan få gå ner och titta om du vill. Jättegärna. Ska vi börja där då? Det är jättestökigt säkert. Stackarna. Här har jag en garderob som är jättestökig just nu. Oj, vilken jävla stor Ja, garderob. den är stökig. Ja, men... Liam, den där resväskan som ligger där, den hade Liam när han kom hem från USA, vad vilket var i fint. somras. Ja. Men också så igentejpad, men det kanske han gjorde när han flög. Ja, det blev så. Jag Som vågar han inte är. visa Liam för han kommer nog... Hallå? Ja, det är du där, Kit? Ja. Sorry. Ja, här fattas det ju en dörr, men det kommer snart att komma en dörr. Och här är Ja, tvättstugan, och här Men är... gud, här kan man sitta och ha Här det är trevligt. deras liksom avdelning. Men gud, vad har de här? Bara kolla sånt där. Ja, så här är lite dadlar och lite träningsgrejer och kanske ska fråga Liam. Är det här ditt kök liksom? Fy! Det är Liams rum. Är det här Liams rum? Ja, jag ser inte honom på en egen ingång så han ser man ju aldrig. Jag vet inte ens när han är hemma eller inte Okej, hemma. han går in där själv. Ja. Det kan ju gå en vecka utan att jag vet att han ens är hemma. Så det... Det är därför han klarar av att bo hemma. Ja, kanske. det tror jag nog. För att vi går och där är Kits rum. Och här är Kits. Lördag, söndag då vill jag inte göra någonting. Nej. Så måndag så städar jag hela huset. Fredagar bara entréplan. Och då håller det sig. Men gud, satta dagar som en liten städerska. Din egen lilla städerska. Då är det så här, jag ska hem och städa idag. Ja. Oh, ja. Ingen träffar mig idag. Jo, så kan det ju vara då. Men jag städar ändå sen då. Vad skönt att ditt jobb slutar alltså. Tidigt. Ditt största jobb slutar ju så tidigt. Ja. Så då Det är kan jag ju städa. otroligt. Ja, Vad gör du sen? Utveckla produkter och håller på med allt annat? Ja, utveckla produkter eller håller på att skapa vin eller... Hur kom du på från första början att göra hud och hår? Så mycket man är i den här branschen så blir ju håret väldigt slitet av alla produkter som man använder. Då kände jag att nej, men nu vill jag skapa någonting som jag själv skulle vilja använda och använda för mig själv. Det är ju så med möbler också. När jag börjar designa möbler så skapar jag för jag vill ha dem själv. Och så hoppas man att någon annan ska tycka om det. Och skapa bra produkter till ett bra pris. Kommer namnet ifrån dina söner? Nej, alltså... Nej. Jag har ju två varumärken. Det ena är ju Kolaj. Vad är det? Det står ju för Korosh och Laila. Det var ju vårt gemensamma. Ja. Det var ert gemensamma. Och sen så startade jag Laila Bagge också. Vilket kom nu efter. Men äger du det själv nu? Ni äger inte tillsammans längre? Nej. När separerade ni? Mars, 1 år sedan. Det är så nyligen. Ja. Okej, så då skapade ni det här. Var han lika intresserad av eller han bara följde med? Nej, han var intresserad av det också. Började det med hår eller började det med hud? Det började med hår. Huden kom sen. Och det var ju väl mer min grej kanske. För att det är ju anti-age produkter. Så att det var viktigt för mig att verkligen... Jag är nog bra testkanin. Det här är något jag kan ta fram och utveckla. Exakt. Och dödskallarna är kvar? Ja, den i alla fall. Ja. De hänger med. Den är... Men okej, vad var den första produkten du började ta fram? Det var Fanns Repair and Care shampoo. De där rosa. För det kände du att det behövde håret? Ja. Repair. Jag vill se hur dina rutiner ser ut. Har du Mina rutiner? hudvård? Har du någon rutin? Ja. Alltså, då har jag bara, va? Då har vi den, den och så den. Det är de 4 som jag använder mest av. Är du en liksom slarver när det kommer till produkter och så? Nej. Alltså är du en sån som rafsar och tar lite vad jag har? Nej, jag var det. Och sen var jag för snål. För att de produkterna jag verkligen tyckte var jävligt bra kostade så fruktansvärt mycket och då blev jag för snål. Och därför var det ju sjukt bra att kunna ta fram sina egna produkter. Jag använde till exempel den här dagkrämen. Ska vi se, det var natt. Men dagkrämen använde jag ju till och med på magen. Oj, extra liksom. Slöseri här. Ja, nej men det är för att det är anti-age. Och magen är ju första som blir skrynkligt när man blir äldre. När man har fått barn och grejer. Ja, så den tar du där. Ja. Aha, och det här är då rengöring, eller? Ja. Serum? Ja. Och dag- och nattkräm? Ja, det är de. Den här serumet som gjorde vi också som att man kan ha det som ögonkräm. För att det är en väldigt tunn. Och den här kan du ha utanpå smink också och badda på så det blir som en fuktåterhämtare. Just det. Ja. Är du duktig på SPF? På SPF? Nej, den är bara 10%. Men så i övrigt tar du på mycket och liksom... Ja, när jag ska sola, alltså när jag går så då har jag 50. Har du varit en solare? Va? Har du varit en solare? Sola solarium Ja, och ung, lega och du pressat? pratar, jag är 53 år sedan. Alltså, gud, det var ju, då fattar man inte att det var farligt. Herregud. Alltså jag följde ju med mamma till solariet. Alltså flera dagar i veckan. Fick du också sola? Ja.
Hon tyckte det var toppen. Ja. Hon säger fortfarande till mig, hon bara, varför smörjer du så mycket sån där kräm och håller på att skydda dig för så? Det är bra. Nej, men det var ju till och med att det var en Solari-tävling. Så man kunde vinna en resa till Miami. Och då skulle den som var brunast vann. Jag vann den tävlingen. Vann du? Förstår du hur mycket jag solade? Vadå, du var på solariet och liksom... Jag låg i solariet varje dag för att vinna den här jävla resan. Alla var ju svarta. Men förstår du hur farligt det var? Ja, och bara brände in. Och sen vann du en resa till det är solen. Toppen, åker du iväg. Hur gammal var du då? Då var jag 18. Nu hoppar jag in här för att jag ska guida er hur ni sätter ihop den perfekta hårgarderoben. Den här delen av videon är nämligen ett samarbete tillsammans med Nordic Feel. Och med koden EMILY2025 så får ni 20% vid köp av 2 stycken hårprodukter. Eller 25% vid köp av 3 hårprodukter. Och alla varumärken som det gäller hittar ni här och såklart inne på deras hemsida. Men nu kör vi igång och bygger hårgarderob. Först ut är ju såklart det man använder i duschen. Alltså shampoo, inpackning och balsam. Och där väljer man ju shampoo utifrån vad ens hårbotten behöver. Jag gillar att få ett luftigt hår med mycket volym. Därför väljer jag ett volymshampoo från Joico. Det här är en favorit som jag har haft i så många år. Vi har den också på salongen. Joyful, och den verkligen bara ger den här luftiga volymen. Sen så vill jag verkligen slå ett slag för Joicos K-pack-serie. För alla som har lite blekta hår, solblekta, värmebehandlade och så vidare. K-pack går in och verkligen reparerar de håren. Och den här som är deras hydrator, den går in och även återfuktar. Så man både återfuktar och stärker. Och det är precis vad mina längder behöver. Och väldigt mångas längder. Så att shampoo för vad hårbotten behöver. Balsam och inpackning för vad längderna behöver. Sen har vi då kommit ut ur duschen och då är det viktigt att vi återfuktar våra längder. Precis som att vi återfuktar ansiktet med kräm när vi har tvättat det, så måste vi göra det med håret. För de här längderna blir väldigt torra och frasiga och vi behöver få in fukt och värmeskydd och så vidare. Och High Dive från R&Co är en väldigt gammal favorit till mig. Den här ger otroligt bra fukt, glans, vård, den ger värmeskydd för fön och så vidare. Det finns även en som heter Waterfall och den är för lite tunnare hår. Så den är för lite tunnare hår och den här är för normalt till tjockt hår kan man säga. Sen så gillar jag verkligen att vårda hårbotten och där finns det ju massa olika serum som man kan använda beroende på vad man har för behov. Och Nioxin har ju ett som ni vet, jag älskar deras anti-hair loss serum. Och det bara sprayar ju i så här enkelt i hårbotten. Håret blir inte fett och du gör att du förankrar hårstråna bättre så att håret kan bli fylligare och man kan liksom öka tillväxten. Sen innan man fönar eller låter håret självtorka så kan man ju välja om man vill gå in med volym i ett blött hår. Då kan man ta en volymspray. Jag älskar till exempel Dallas från R&Co som ger så här luftig, härlig volym. Och då går man in och fönar in en sån volym. Sen finns det ju även volym som man kan få efter när håret är torrt. Och Balloon från R&Co eller deras Trophy. Balloon är lite mer volymspray medan Trophy är lite mer texturspray och gör att man får den här, ni vet, texturen i håret. Men det man gör med de här produkterna, det är att man går in underifrån så här. För att skapa en volym så man kan liksom trycka upp så håret känns fylligare och tjockare och så vidare. Och det här är ju då volymen man kan få efter fön. Ibland behöver man båda och ibland så kan man välja om man vill ha lite lightare. När man fönar in det så kan man ju också liksom lyfta upp med borsten så att man får en ännu mer hållbarhet. Medan med de här produkterna så får man det här luftiga och härliga. Sist men inte minst hörni, SP och deras olja är ju en stående favorit hos mig. Ta en liten dutt av den här, gå i längderna när ni har stylat det för att få glans. Eller gör det som jag alltid gör, både på kväll och morgon så tar jag en liten ärta för att mjukgöra och skydda håret. För det oljor gör det är att de lägger sig utanpå hårstrået och låser in fukten, vårdar och gör att håret inte går av på samma sätt. Så det här är någonting som lägger sig utanpå. Så vi behöver både fukt i form av en kräm som vi tog i när håret var blött. Och vi behöver olja för att liksom sluta håret och göra det mjukare. Så kom ihåg nu, koden EMILY2025, det ger er 20% när ni köper 2 produkter och 25% när ni köper 3 produkter. Och länken hittar ni här under. Okej, vad använder du mer då till kropp? Den där kan du skita i. Det där är... Wow. Det Här där, du. det där är samlad. Här har du samlat in allt du äger. Men vet du vad?
Det här är en sån här samlings... Där jag bara tar fram allt skit och stoppar in allt skit tills det är dags att kasta. Ja. Hur ofta rensar du? Du är så duktig på att städa. Nej, men det där stoppar in, det där är mitt skåp som jag använder. Det där är skåpet som jag... Så du skulle bara kunna så, ta bort och ge bort det här bara? Nej, inte ge bort, men det där är saker som är bra att ha. Vad är det för öronrengöring? Nej, det är Liams. Ja, verkligen. Så, Nej, men vadå är det här? Han fick en propp Jaha. i örat, så det där är Liam. Nej, men vad är det för otrolig rengöring? det är roligt, men jag kan säga såhär, du ser ju själv, jag har till och med såhär insektsspray här inne. Det här kan du anticimex mot insekter. Så det Du här kan ju för fan råka ta fel någon dag. Den här lådan ska inte du öppna. Jag hoppas du har bra syn. Ja, så men att du inte... Nej, men det här är alltså en låda som man bara går in i när man absolut behöver de här grejerna. Och det är väldigt sällan jag behöver dem. Wow, Så det ligger här kartong och det ligger liksom det ena och det tredje här. det är det. Men det är liksom inte en låda jag är. Är det här så lånetandborstar eller? Vad sa- Är det här några som har på besök? Tyvärr är det. Några som har kommit på besök och sovit över? Det där är för hunden, tror jag. Ja, det är hund också. Ja, men det här de är bara också en massa... här. Den här ska inte ni titta på, för här är inte jag inne. Det här är inte jag, det är också hunden. Jajamän. Ja. Men du har ändå lite av dina egna grejer här Nej, i men jag har skåpet alltid också. använt det här. Här har jag alltid använt det. Och där Men är jag det. undrar så mycket, det här, vad är allt det här? Ja, men det är kolaj. Ja, men vad är, du har liksom inte berättat för mig att det här... Nej, men ska vi öppna den andra istället då? För att du sitter och tittar på allt skit här. Här är i så fall... Men vart Ska vi är se. de? Nej, men Hallå? Där har vi tvål. Den använder jag. Det är så städat här. Och så har vi den. Ja, men den här är ju, det är det här jag använder dagligen. Men gillar du att testa nya grejer? Ja, men det gör jag, men jag använder ju mina saker. Ja. Det här, den här är bra. Där heter någonting Laila Bagge helt plötsligt. Ja, men precis. Ja, men det här är ju det som finns på ICA. Finns det också? Vad sa du? Finns det ett sånt märke också? Ja, så Laila Bagge är ju det nya märket som jag har lanserat som finns på ICA. Där alla produkterna kostar 99 kronor. Och det är för att Kolaj är ju lite dyrare. Vad ligger Kolaj på typ? Det ligger Ta bort insektsgrejen. det ligger på 179 kronor. Ja. Medan alla de här då ligger på 99 kronor. Så att, och det är en annan doft. Och vad är det för något då? Ja, det där är Repair and Care. Okej, så det är egentligen- shampoo, balsam. Ja, torrschampo, vanligt hårspray. Och sen har jag Volume Shine har jag också. Och sen så har jag ett saltvattenspray som jag inte har just nu. Aha. Men så att där var också nu efter, i och med att Kolaj ligger på 179 så kände jag att, och den finns på apoteken och sådana saker. Och då kände jag att jag vill skapa ett billigare märke som fortfarande har arganolja eller olivolja. Billigare förpackningar så man kan komma ner i pris. Vilket vi gjorde, och sen sälja det på ICA. Så jag tänkte att det blir liksom en underlabel. Så tänkte jag. Ja, Och, men vad kommer det sig att ett heter Kolaj och ett heter Laila Bagge? Därför Kolaj var ju tillsammans med Korosh. Ja, Och Laila Bagge är ju jag själv. just det. Och sen plus att jag ville göra ett som var lite liksom mer, vad ska man säga, efter den här jävla krisen, vi har gått igenom ekonomiska krisen, så var det, märkte jag också att försäljningen gick ner för att alla hade inte pengar. Och då tyckte jag, men gud, det vore skitcoolt att göra produkter för 99 kronor som faktiskt också är väldigt bra. Med bra ingredienser och sen så säljer man det på ICA istället. Ja. Repair and Care, det är ju liksom så här för om du har skadat hår. Sen ibland om man vill ha lite extra volym när man ska gå ut, ta på det. Hårsprayet är viktigt för mig att det är ett fast hårspray som fortfarande håller håret på plats, men du kan borsta igenom det utan att håret går sönder och går av. Ja. Och att det ger extra volym också. Har du alltid gillat produkter? Alltså inte bara för att liksom, håret blir slitet när man får det fixat mycket, men du har gillat att hålla på nej, liksom. men just håret har ju varit min grej liksom med, man håller på mycket med håret och man vill att det ska liksom se bra ut och sådär. Oftast är det, har du ett bra hår så kan du vara osminkad. Ja, men det är mitt har du viktigaste. hemskt hår men du är sminkad så ser du inte klok ut. Nej, det är ju så. Ja. Jag har ett fint lockat fönat hår, då kan du ju liksom resten. Ja, det spelar ingen Och så roll. en bra liksom, hudkräm typ. Ja. Spännande. Vad har du mer i Kolaj då? Kommer Men det så byta Kolaj- namn? Jag kan inte säga så mycket om det. Nej. jag kan inte säga så mycket. Det är arganolja. Ja. Har vi. Vad har vi mer? Där har vi den här. Den här, vad är nice. Det är en kroppslotion anti-age för hela kroppen. Aha.
För jag sa det, jag smörjer mig själv på magen med den här jävla krämen. Det blir väldigt dyrt. Kan man göra något större? Ja, Som är lite billigare, kanske inte lika mycket anti-age, men ändå att det är anti-age som ger resultat. Men släpper ni fortfarande nya produkter i Colai? Ja, den här finns i alla fall. Ja. Men vi kommer inte släppa fler. Men den finns. Och sen har vi en body splash. Ja. Den kan du testa doften på. Jaha. Vad har du för favoritdoft i övrigt? Ja, det är Good Girl. Vad är det för doft? Det är något jättegott i den. Nej, är det något jättegott i den? Nej, men det är ju den vi har tagit fram. Alltså den är ju framtagen, så jag kan inte säga exakt vad som är i. Det är någon frukt eller någonting. Helvete. Ja. Det är något gott den doften. Ja. Är det där din... Ja. Påminner den om den då? Ja, det gör den. Gör den det? Ja, jag tycker det är Trycker man på skon? Nej. Jo, där. Lite. Ja, den här, det var den det var det där är en sån här shimmering. Just det, som du har lite Ja, så man kan få. shimmerben. Precis. Och den Men gud doftar vad jättegott. spännande. Jag undrar så mycket vad du ska göra här efter. Vad är det som ligger där i mitten på fina boxen? Det här är också parfym. Det kan du testa, det är lite kul. Ingrid heter det. Ja, det är dem. Ja, jag Som är tycker de såna- Ja. Har du testat dem? Nej, jag har De bara är hört, väldigt coola, de tar lite på halsen så här. De är väldigt jag har bara nice. hört talas om det. Att det ligger som i ett stift. Det är väldigt smart. Ja, det är ska också jättesmart. sitta bättre, har jag hört. För att det är så. Sen så har jag lite tigerbalsam, rensa tänderna. Breathe well, det är faktiskt Liam som har tagit fram det. Va? Han är entreprenör, ja. Har han tagit fram? Ja. Det här är faktiskt hans bolag. Det Vad är att är du det kan här? andas bättre med näsan. Egentligen borde han nästan visa det här, inte vad han är. För att Ja, det men är han som är duktig Elia. på att sätta på det. För att jag är så dålig på sånt där. Då sätter man på sig den så här. Nu hoppas jag att jag gör rätt. Ska se om jag känner Men det. är det verkligen där du ska sätta den? Jo, den ska, eller kanske längre ner. Jag kommer känna det. Jo, Är det den där? vidgar. Jo, den gör det. Det är helt Gör den sjukt. det? Jag trodde inte en sekund på det faktiskt. Jag tänker att den ska vara här nere, är du säker? Ja, men jag känner ju att det vidgas. Den kanske ska vara där nere också, men den funkar det där också. Så Men- den funkar faktiskt Har jättebra. han liksom börjat sälja de här bort? Ja, han har en egen hemsida. Ja. Va? Han och några kollegor har den. Kokosolja kan man inte ha utan. Vad gör du med det? Jag rakar mig med det. Gör du? Ja. Jaha. Har du hört folk som sköljer munnen med kokosolja? Nej. Det ska vara otroligt, säger de. Man ska få finare tänder, Ja, eller vitare tänder. har jag hört. exakt. Jag ska testa det. Står de och gurglar i 5 minuter. Men har det blivit sen du startade ditt eget brand? Hur länge sedan är det Colai? Oh, är det 5 år sedan kanske? Ja. Har det blivit så att du kör typ bara det nu? Ja, faktiskt. Kolaj och Laila Bagge och de här grejerna som jag har här inne. Ja, men inte så att du testar så mycket annat. Jag gör ju inte det. Det är smink, nej, jag har samma smink också. Som jag alltid har. Alltså, du vet, man hittar ju sina Ja, du grejer. gör det. Ja, och så kör du Kör på det, de grejerna. ja. Liksom. Kan vi bara gå och kolla här? För här har du en butik typ. Ta vad du vill ha. Exakt. Är det grab and go? Det är grab Så and här go, får man ta. precis. Men vad, är det skor som står där? Det är dansskor. Vad gör de här? Nej, men jag vet inte, jag står dansar där. så mycket. Ja. Gör du det? Dansar bachata nästan varje dag. Va? Ja. Vad är bachata? Vet du inte? vad Nej. det är? Okej, vi ska... Visa. Nej, det kan jag inte visa, det är pardans. Nej. Vadå är Men de gör inte bachata där, du va? var ju med i Let's Dance. Ja, Kom 2. ja, precis. Var det sen dess du började dansa eller? Nej, utan det gjorde jag Nej, du gick ju för nu. fan dans i gymnasium. Eller? Ja, precis. Nej, bachata började dansa nu för bara någon månad sedan. Och så har jag blivit så här inbiten bachata-dansare så att det är liksom festivaler här och där och så kommer man in i någon form av community där de bara så här, ska du med dit, ska du med dit, ska du med dit, den här festen. Så att det är sjukt kul alltså. Gud, du kommer sitta med så i Let's Dance-juryn sen. Eller hur? Bachata-proffs. Ja, det är mycket, mycket åmande, mycket höfter, och det är jättemycket killar som dansar rätt också. Oj, Så att när snygga man- killar som är där Ja, på dans. både och. Det är nästan lika mycket killar som det är tjejer. Så att man står i en jättestor ring och så byter man partner hela tiden. Liksom, så att man får dansa med alla. Men det är allt från 20-åringar till 70-åringar som går och dansar. Det är Och så sjukt går du kul. och gör det här liksom. Ja. Jag ska hämta för att jag ska visa. bachata. För jag tänker inte visa själv, det går inte att visa själv. Dansar man då i såna här? Jajamän, bland annat. Jag undrar hur de utformar skor efter, alltså vad är speciellt? Är det knytningen? Är det Nej, liksom... alla har ju inte knytningar. Mina Nej. favoritskor har jag i min handväska. Nej, de är där. Hur stor är din handväska? Den är stor. Allt ditt smink, Ja. skor. Vad lockar du ditt hår med? Vilken locksång? Den har jag också i handväskan. Har du? Ja. Okej, vi får kolla den där väskan sen. Det känns som att du alltid lockar håret. Ja, men det gör jag. Du går inte ut liksom i... Nej, jag lockar alltid. Ja. Absolut. Sen kan det vara stora lockar eller mindre lockar liksom. Men absolut, där så nu ska vi se mitt den här. Det här är bachata.
Oj, det är verkligen så sexy dance. Vadå, du dansar sånt där? Ja. Det här är jättestort i Sverige. Så det är jävligt coolt faktiskt. Åker du på den? Nu ringde min advokat precis. Ja, men nu är det något riktigt illa. Ja, hallå! Vad är det som har hänt nu? På något sätt så kommer jag alltid tillbaka till mig själv när jag dansar. Ja. Och det är lite det... Hallå? Det... Vet du vad, det där är hunden som vill gå ut, tror jag. Är det? Ramos? Ramos? Fan, vad var det för något? Jaha, han är här instängd. Förlåt! Nej, men gud! Jag hörde att de tog på handtaget. Det roliga är, den här hunden skäller aldrig när han vill gå ut. Han öppnar dörren själv. Gör han? Ja, därför var det nu någon som tar på handtaget. Gulligt. Han bara, jag kan gå ut själv bara så att du vet. Ja. Vilken produkt av Colai om du bara fick välja en? Eller vad ska man börja testa om man ska testa varumärket liksom? Jag skulle säga, både när det gäller Laila Bagge och när det gäller Colai, så skulle jag säga... Det var svårt, jag älskar ju alla. Så jävla svårt. Oj, de har samlat. Nej, men jag tror hårsprayet i Colai och sen skulle jag testa Repair and Care i Laila Bagge. Ja, shampoo och balsam. Och här har du andra dofter eller? Ja, det är nog blandat både Kits och mina dofter. Ja, den här. Kan du berätta själv? Alltså nu vill jag så gärna veta. För nu har mamma försökt sig på de här. Vart är de? Breathe well där. Här. Ja. Och jag vill veta hur man sätter på de här. Jag försökte sätta på mig själv. Jag tycker Men det är har ni alldeles smink jättebra. på er? Ja, det är inte bra. Ja, Jag tänker kanske det är därför. därför. Du kan ju använda dem på dig Sen, själv då. vi ska göra en storlek som är alltså för mindre näsor också. Jag har lite större näsa så Du får visa på på dig mig själv. funkar det bra. Kan du berätta varför du blev inspirerad till att göra det här? Det är bara för någonting jag behövt själv. Alltså så här med, du vet när man är förkyld, man har pollen. Ja. Eller alltså ibland när man får en hård smäll så blir det svullet och så kan jag inte andas. Så där som man brukar få liksom. För mig så Vet har du det vad varit... jag vill också fråga dig? Vadå? För en sak som jag har tänkt, många sover med muntejp nu. Ja. Och mycket så idrottspersoner. Ja. Har du testat det? Jag har Gud, det aldrig... kanske är Liam som ska vara med i badrumsskåpet istället. Ja. Nej, jag Jag har hade aldrig mycket testat för- det faktiskt. Nej, du men har inte jag det? har polare som gör det. Ja. Det är en Men grej som jag har det är tänkt en på bra grej. mycket. Jag har tänkt på den också. Så att, Och då tänker jag, då hjälper ju det här. För då kan man inte andas genom munnen. den här har jag använt när jag sover faktiskt. Och när jag har varit så här, du vet, haft svårt att andas. Och den hjälper. Men du måste sätta på den rätt. Ibland om du inte Så känner det hjälper ju att mot det snarkningar då också ju. Ska jag sätta på den på mig själv först? Ja. Okej. Men jag har en fråga. Hjälper den mot nässpraysberoende? Ja, För så Elin det- är absolut. nässpray. Nej, För jag använder inte nässpray. Eller alltså den tar ju inte bort ditt beroende. Men Du kan alltså, inte det bara är så. Det är ett bra substitut. 100% ett bättre substitut tycker jag. Alltså nässpray är inte bra att sitta och spraya i det hela tiden. Just det, Elin. Okej, Okej, du måste Det få... hör jag annars. Alltså det är lite så det brukar låta vid den här tiden. Se, jag sa att han satte dem längre ner. Jag kallar sig på, ibland sätter jag på den fel också när man har den. Man får ganska många i en förpackning. Om man råkar göra fel så gör det ingenting. Okej, jag trycker. Och sen tar jag bort den. Så det är en skillnad. Det är en skillnad. Och då känner du att det liksom vidgar lite. Ja, alltså det är som att du... Ja. Det är som att du trycker upp näsan så här. Gud vad skönt, det kan man också Men säga. då kan man ju bara ta en tejpbit och... Ja, det kan Men man. det är inte så jävla härligt. Det kanske inte är så bra. Men, Du bara, vadå? Alltså så Ja, nu silvertejp ska jag bara också upp. starta bolag och ta så ett silvertejp. Gud vad och skönt det var om man binda tryckte upp näsan, by men the way. jag brukar faktiskt använda dem. Alltså det var jätteskönt. Jag brukar använda dem speciellt när jag ska sova. För ibland det är asjobbigt om man inte kan sova och så har du öppen mun. Så här, och så, du vet, att sova, man sover inte bra när du sover med genom andra sidan munnen. Nej. Vill du göra med TV? Ja, om det är rätt TV. Alltså, Du har fått många förfrågningar. göra alltså Föräldrarna var jävligt coolt för mig faktiskt. För det var liksom ett socialt experiment. Och det intresserar mig också. Det är så här, hur hade jag reagerat i en sån här situation? Så det intresserade mig. Och det var en jävla erfarenhet. Alltså. Jag var nära att jag tackade nej till det. Det var väldigt nära. Men, Har ni varit med på Fångarna på fortet eller? Ja, gud, jag men- kommer aldrig vara med typ där 3 igen. gånger. Inte jag heller faktiskt. Vad är det för någonting? Du måste Liam titta på skorpionerna! Så att, men... Gud, ska ni inte göra någon TV tillsammans? Det får vi se. Har Kommer ni det gjort rätt någon grej? reality-grej? Ja, Ja. det gjorde vi typ i 5 års tid. Vadå, vad gjorde ni 4 hemma? säsonger. Ja, 4 säsonger. Det får bli Liam som tycker om hårdkokt. Så. Det här är för fan ett lock. Liam är hungrig jämt.
konstant hungrig. Jag är så jävla trött på att ha en tonåring som äter hela tiden. Här är tallrikar. Vi kan äta ett frukost 1 timme senare. När ska vi äta mat? Men skämtar du med mig? Vi har precis ätit. Så, Och så standardkommentaren. Jag får aldrig någon mat. Jag är inte intresserad av att visa mitt privatliv. Nej, fan så mycket skelett i garderoben. Det var så mycket du gömmer. Vi har faktiskt kollat på ditt rum. Ja. Vi var nere och kollade bland dina grejer där nere. Ja, det hoppas jag inte att du gjorde. Nej, det gjorde de inte. Han bara, nej, Ja. vi kommer inte med i sådana fall. Nej. Laila, är du här nu? Ja. Hej, så. Har du bytt skepnad? Okej, här har du de dansskorna jag dansar i. Ja. De är alltid med i handväskan. Men är det för att du ska kunna svänga? Ska du vara där borta? Nej, jag tänkte sätta mig här. Så. Så, du är där. Okej. Ni båda sitter där. Där är allt Ja, smink här har jag du äger. smink. Oj, kul. Ja, det Är det allt du äger? smink, ja. I sminkväg. Sen har jag alltid en sån där med mig. Ett serum eller? Ja, nu ska vi se. Gud vad kul. Det här är ju ännu roligare. What's in your Så, bag? nej men gud. Jag har För det är hela ditt körschemat liv är ju för här. showen. Olika körscheman för Vad är det för radion. show? Det är radion. Ja, radio. Så där har jag Får man så här när man kommer eller? Vi har satt ihop det själva. Så där är olika veckans Kan jag få gästa någon gång? Ja, det beror på vad du ska prata om. Ska hitta på något? Ska nog komma på Sen vet jag någonting inte, som jag har att säga. Den här vet jag inte varför den här ligger här, för det är Kids Lex grej. Det är jättebra att ha om det är så att man till exempel idag så var jag på en sån här, nu drack jag ingenting idag. Nej. Men om man är och gör, då är det alltid bra att ha en blås. Ja, du har det. Ja, men är det så att om man Vad tar var du på idag menar Nej, men jag så här, nej, men idag event? var det via Plays årliga så här, presskonferens. Serveras. Ja, men då vill man, om man tar ett glas vin så är jag jättenojig. För som känd vill man inte att ha någonting i kroppen överhuvudtaget. Då ställer man bilen. Ja, då ställer man bilen. Så har vi den. Och en hår... Ja, det är den du använder. Den använder jag oftast. Jag har en stor också. Så jag alternerar mellan den lilla och den stora. Men från samma märke? Ja, från samma märke. De här är mina favoritar. Geodes. Min är 32 mm, men det här är mindre. Ja, men du har säkert den andra också då? Ja, den andra har jag också. Ja. Och så är det lite så. Och sen har jag lite parkeringsböter har jag också. Ja, där har du åkt i. Jag har lite kvitton, taxikvitton. Hur många bolag har du? 4 tror jag. Men jag kommer inte ihåg, måste kolla. Jag tror det är 4. Vad är mer här då? Jag har tejp. Ifall jag inte vill ha någon bh så kan man tejpa upp tuttarna. Ja! Gör du sånt? Ja. Kim Kardashian. Nej, men ibland så är det liksom så här, man ska ha Hur en urring. tejpar du dem? Men herregud, det beror på vad du har för tröja. Alltså, så att om du kan ju sätta dem så om du inte ska ha någonting. Nej. Eller så kan du sätta dem så. Ja, så såg jag Kim Kardashian när hon hade ju en bild på sig själv i dem. Ja. Så det var så. de här, det är liksom... De följer med. Ja, de följer alltid med ifall man ska göra någonting. Det känns som att den här, jag brukar ha ett sista segment i varje video sen. Där det är så här 3 favoriter eller 3. Och då är ett segment de 3 konstigaste grejerna. Och det tror jag kan hitta hos dig ändå. Det tror du? Det känns som det. Armband, alltså det är jättemycket konstigt, alltså så här små grejer. Vad är det mer för små grejer? Ja, men halsband, nej det var inte halsband. Det är lite allt möjligt. Ja, det är lite vad måste alltid vara med? Halstabletter definitivt, måste alltid vara med. Hårsnoddar, vad har jag mer? Ni filmar inte radion va? Eller görs det små klipp typ? Ja, det gör vi. Så måste du vara fixad varje dag på radion? Nej, men det är jag inte. Nej. Ja. Alvedon. Går du ut alltså, till radion utan smink och så? Ja, gud, jag alltid utan smink. Alltid utan Gud vad skönt. Men håret fixat? Inte necessarily. Har du uppsatt då? Nej. Bara hänger? Ja, det bara hänger. Jag vill oftast det så när man har fixat håret så är det bara att man ser ut som ett barn, du vet att det blir lite sådär där bak. Men det är snyggt fram till. Jag tror att och de filmar bara framifrån kanske? Ja, jo det gör de ju bara. Och så ser det ut som ett riktigt sån gnugge bak. Det är så man ser ut. Lite så är det. Ja. Går du att färga ditt hår? Ja, nej, jag är natural blond. Men man ser inte så mycket. Du måste ha gjort det nyligen. Nej, verkligen inte. Ja, men du är ju ganska mörk här. Ja, jo men du är inte jättemörk. Nej. Lite råttfärg. Men det här är ju liksom blondare. Vad menar du? Det här är naturligt. Det är mitt naturliga hår. Har du alltid använt extensions av olika former eller? Ja, för jag har tunt hår. Ja, när började du med extensions då? Hade du när det var riktigt sådana risiga extensions som man hade? Ja, men det ser inte klokt ut. Och det var, inte klokt ut. Jag tror jag var typ 18-19 när jag började förstå. Alltså, men det såg inte klokt ut. Och då har du alltid gått satt i löshår och färgat? Alltid. Men bleker du mycket så att du sliter på det eller?
Ja, tyvärr. Oh, no. Tyvärr. Ibland så säger min bror så här, nu kan vi liksom inte slinga mer, nu får du vänta ett tag. Liksom. Man bara, för att det sliter för mycket. ja, det gör ju det. Äter du tillskott? Nej. Nej. Aldrig hållit på så att du försöker få tjockare hår. För det är ändå Nej. många som jag har försökt, försöker på alla men jag sätt. vet inte. Jag har försökt att testa, Ja. men jag tycker inte jag ser en jätteskillnad om jag ska vara helt ärlig. Då ser jag mer skillnad på produkter eller... Och sen självklart så handlar det mest om, tror jag, med färgning och hur du badar. Alltså, Ja. det är ju ofta när i saltvatten så är oftast i en boll. Och skulle det komma så att jag blir blöt och man ska dyka och sådana saker, då tar jag alltid balsam direkt efter. Balsamspray Det är bra. eller argan. Hur sover du med det? Sover du bara Boll. ut? Boll. Boll. En liten boll. En liten boll. Okej, jag vill se vad som är här i. Ja, det är ju kaos. Kul. Vilken ren. Ja, eller hur? Den är jätteren. Här har du verkligen. Vad har du här i det? Är det här du har? Ja, det är det jag har. Fan vad du är sparsam. Men ju äldre man blir, desto mer smink du har, desto rynkigare blir du. Ja. Så att du vill ha så lite som möjligt på dig för att du vill inte skapa rynkor. Nej. Så att ju mindre smink du har, desto bättre är det faktiskt. Men gillar du när andra sminkar dig? Nej. Nej, jag har en sminkös som jag... Alltså de flesta får sminka mina ögonskugga. Det är det. Resten sminkar jag själv. Aha, för du gillar inte när de gör... Nej, men därför, ibland kan jag tycka, det är inte att de är dåliga, det är bara att jag kan tycka att man lägger på för mycket och då kommer de här torrhetsrynkorna och sminkrynkorna som man inte har om man inte har smink. Nej, jag vet. Man kan ju framhäva Ja. verkligen. Okej, så det är det där är favoriten. Den och sen så den. Ja, den här är så bra. Ja, där var en lotion. Och sen har jag lite olika... Nämen, Men du går och fixar dina fransar eller? det fixar jag. Bryn? Nej, nopprar dem. Eller vad man kallar det. Ja. Nej, det är hon som gör ögonfransar. Hon bara fixar lite Hon fixar samtidigt. lite, Ja. ja. Men du färgar inte dem? Nej. Eyeliner är ett måste om man hittar Laila Bagge. Och sen så har jag de här läpppennorna. Det är... Ett litet blush. Ja, precis. Och sen så har jag bara den ögonskuggan. Satt tejp på för den öppnar sig hela tiden. Tejpen åker in. Mascara, deodorant. Ja, har du gjort en deodorant också? Ja. Det är liksom gubben i lådan här känner jag. Det bara dyker upp nya grejer. Får man dofta på den eller? Jag doftar på. Det är samma doft som det du doftade innan. Allt har samma doft. Allt har samma doft? Ja. Och Vad är sen din det- dröm att göra för produkt? Har du någon sån, det här skulle jag vilja göra? Så jag tycker jag har gjort alla era Ja. produkter jag behöver. Kanske en eyeliner? Ja men eyeliner Läpparna. absolut, det skulle jag kunna göra. Men det finns så många bra eyeliners. Ja. Det känns bara så här, ja. Men smink kommer det inte bli eller? Nej. Jag, tror jag är inte så sminkig av mig. Kommer det bli ännu mer av de här lite mer budgetprodukterna? Ja, det kommer det bli. Det kommer det bli. Spännande. Ska kolla i slutet sen då? Ja, jag vet inte. Här är det nog mer läpparna. Kanske byter namn. Vet inte. Jaha, och så lite Ipren där. Jag är lite i brän. Vad är det här? Det där är min ögonsalva. Jag fick en infektion i ögat när jag var i USA. Jag har satt en sån tablett i halsen och Jag jag vet inte måste vad som hjälpa. händer. Det hände min mamma en gång, hon satte en apelsin i halsen. Oj. Och då satt hon så. Och då sprang jag ut på balkongen och stängde dörren och stod där ute och trampade. Dig vill man ju inte hålla i handen när det blåser. Verkligen inte. Alltså mig kan man inte lita på. Oj. Och så stod jag där och var så oj, vad ska jag göra? När jag kom in igen hade hon hostat upp den. Men hon bara, alltså, du är ju helt, alltså, hur kan du... Jag bara sprang och smällde igen den. Du blev så rädd och chockad. Jag blev så Men rädd. gud. Inte bra. Ja, men det här var ju sparsamt. Ja, nej, men jag har inte så. Nej. Det var ju verkligen ett kort segment så att Passa på att säga. rensa ut den här. Gör medan det. Jag Häll faktiskt ut där har... lite små Ja, men det här behöver jag skavsmål inte. där i. Det här behöver jag inte ha. Så. Brukar du ha så här röda läppar någon gång? Nej, men det där var till Halloween och sen hade den råkat ligga kvar där. Röda halloween-kostymen. Ja, men då var jag så här, vad heter hon nu Vad då? var du på halloween? Och vad heter hon, den här Jokerns flickvän, vad heter hon? Ja, vi är namn du alltså. kan väl sånt. Du, jo, men hon som har blå tofs och rosa tofs. De bara, Nej men brukar inte herregud veta. tjejer. Alltså det... Ska jag behöva ta fram min telefon igen? Ska du behöva googla grejer igen? Att vi inte är någon jävla Nej, men Jokerns... Vad heter hon? Men vad gör du inne på Instagram då? Ja, men jag la ju upp mig själv. Ja. Som Jokerns flickvän, då kanske du känner Jag tänkte, igen hur ska du hitta det här någonstans i där Instaflödet? är hon. Eller det är jag, men... Ja, hon känner jag igen. Ja, vad heter hon?
ingen Nej, aning. för helvete. Är det där Queen, du? Queen, ja det är jag. Wow, alltså bra kostym tänkte jag säga. Queen, vad fan för Queen? Men när du slutade med Idol, var du liksom trött på det då? Eller var de så här, nu är det nog? Nej, men det var väl mer att man kände att det är dags att gå vidare innan de säger att nu vill inte vi Man vill ha ju det. inte vara där tills den stunden. Man vill inte vara där tills den stunden. Nej. Så man kände väl lite, och man märkte också i pressen när det blivit så här, när ska de byta ut jury och när är det dags och nu behöver vi något nytt, och då kände jag liksom, det är bättre liksom att säga att Jag kommer inte ihåg hur det var, slutade ni alla? Ja. Och sen så tog de in en helt ny. Ja, och sen så var Anders tillbaka 1 år senare och kände väl att nej men jag tyckte det här var kul. Ja. Just det, han är för fan där nu. Så att han slutade i 1 år och sen så Och så kände han, nej, att men det var här kul. ska jag att- vara. Ja, precis. Det är kul. Gud, du måste ha träffat så mycket coola kändisar under de här åren. Som Jag har träffat ganska många. Vilken är den coolaste? Det beror på vad man tycker, men jag tycker nog Beyoncé är coolast. Man tar ju inga bilder på den tiden heller. För Nej. att dels så hade man inga telefoner på det sättet som kunde göra det, utan man gick omkring med en jädra kamera. Det gjorde inte jag. Och sen kände jag liksom att man själv var i branschen så vill man att de skulle kunna få vara sig exakt. själva. Och inte plocka fram en kamera. Det är en helt annan sak med en telefon i dagens läge. Och jag minns ju när Beyoncé liksom, efter jag kom tillbaka och hade fött Liam, så plockade hon upp Liam i vagnen och bara oh he's so cute, du vet så här. Och Liam bara, tog du ingen bild? Han bara, vad fan? Ja, jag bara, Ja, nej, men- Beyoncé har Ja, jag var så här, nej men Liam, Nej. ska jag bara, hold a minute, ska hon ta fram en stor jävla kamera Och så framkalla någon bild. Ja, men det, nej, men, nej. Så att det är jättemycket man har missat så. Men Beyoncé är nog den ballaste. Men sen gick man ju på såna här galor och grejer så man hade liksom hela NSYNC framför sig. När jag och Anders bodde ihop så hade vi ju studio på undervåningen. Där var ju Westlife, Nick Carter var där. Så vi hade ju jättemånga som liksom kom dit. Anastasia. Jäklar. Så de skrev ju på väggarna också, massa autografer och så på det här. Men vad då för att ni gjorde någonting med dem eller ni hade en musikstudio som ni hyrde Anders ut? hade hela musikstudion där nere. Och det hette ju Merlin, så de hade ju massa olika producenter. Så det var kanske 5 producenter som satt där och skrev. Så det var ju aldrig tyst i vårt hus. Så när jag var på ovanvåningen så hörde jag musik från varje rum nerifrån. Men liksom. gud vad jobbigt, och ni bodde där då? Ja, fast jag var ju ung och jag tyckte det var ju Ja, kul. det var lite kul. Ja, lät det var ju liksom. roligt. Du var så jäkla ung när du gjorde dem. Alltså jag tänker 25 år och vara och träffa de här. Tvekade du liksom på dig själv där under vägens gång någonting? Inte som management Nej. och jobba och göra det jag gör med hitartister, men däremot som artist själv så tvekar jag på mig själv. Så alla som var så himla bra. Där har det ju blivit helt annorlunda i dagens läge. Att det är mer accepterat att du behöver egentligen inte kunna sjunga så bra. Har du en hit så har du en hit, så spelar det liksom ingen roll. Men då var det att du ska liksom ha en sån här jävla bra pipa och det var ju liksom, ju större röst desto bättre liksom. Det är klart det är så idag med, men du kan ju liksom vara låtskrivare idag och bli artist utan att ens figurera på plattan med att du gör musiken men du sjunger inte. Alltså du har jämn och fin hy. Tycker du det? Och det tycker ju inte jag. Va? Nej, Den är så alltså du har ju inga liksom fläckar eller Tycker någonting. du inte? Nej, jag Och det tycker inte tycker det. jag. Och du som har solat så mycket. Ja. Jag Och undrar du vart som har de solat så är. mycket. Ja men du vet, jag har solfläckar. Ja, men, nej. Och jag är inte Vad ung i har sol. du dem? Du Jo, har ju men de Silverman. blossar upp ganska mycket när jag liksom är i sol. Aha. Men du har verkligen inte det. Det var inte någon här, där. Alltså typ inte. Det var snällt. Det ser ut som du har gjort laser i ansiktet. Ja, så. men det, ja, nej. Vad är Nej, men det? då brukar man se så här jämn ut. Alltså, och jag vill verkligen göra det, men jag har så mycket fräknar. Hur gör man det? Och då tar den typ bort fräknarna också. Jag vet. Tar den bort fräk? Ja, för att Nej. den går på allting som är fläckigt. Kan det gå fel? Ja. Alltså du kan ju typ så få en brännskada. Alltså, Det vill man ju inte ha. nej, det är jag riktigt rädd för. Du som har jobbat liksom mycket i TV, har du blivit fixerad? Alltså har du känt så här, sitter och tittar på dig själv och bara jag måste göra det här eller? Nej, faktiskt Nej. inte. Men jag har väl alltid varit väldigt, när det gäller min kropp, har jag varit, i och med att jag i grunden är dansare, liksom, alltså jag kommer därifrån, så är man ju van att se sig själv i en spegel varje dag och titta på hur kroppen ser ut. Och där vet jag ju hur jag vill se ut. Ja. Där jag vill ju se ut som jag såg ut när jag var 25. Och det är bara face the facts. Det kommer du inte göra. Sen kan man ju vara nöjd ändå. Man kan träna, men jag kommer aldrig uppnå det jag var. Liksom. Och det är ju Jag ändå tänker en att man har känsla. så tuffa tränare när man tränar dans också. Ja. Alltså jag kommer ihåg, jag tränade rytmisk gymnastik. Så hade jag en kusin som gjorde, alltså de var ju så himla strikta. Ja. Och med liksom, då var de också strikta med liksom, att Kost, de tyckte någon var allting. tjock Ja, fast det de var var de liksom på min tid supersmal och kost, att så här, du får bara äta det här Ja, och så. det var verkligen, de var alltså piskade. den skolan jag gick på, hon gick
runt och sa till alla, hon kunde bara gå förbi och säga du behöver banta och pekade, och så gick hon och rökte i skolan och så var det någon som sa kan vi kanske röka på ett ställe och inte bara gå och röka överallt i skolan, och då säger hon bara du har valt fel bransch om du inte liksom tål rök. Inte tål det. Ja. Bra. Ja, eller hur? Lite visar nu. Så att det var absolut så. Vad ser du att du själv gör om 10 år? Då är du, nu är du 52, fyller 53 52. år. Ja, så då är du 62. Vad gör du då? Då gör jag samma sak som jag fortfarande gör. Tror jag. Du är på radion? Nej, kanske inte 0600. på radio. Nej, det kanske jag inte är. Men vad jag menar är att med att jag gör samma sak, det är att jag förmodligen fortsätter jobba och entreprenören i mig kommer göra massa olika saker. Sen vad det är, det vet jag inte om 10 år. Men jag trivs ju bra där jag är idag. Och det är mycket möjligt att jag sitter och gör radio. Eller så kanske jag jobbar inom radio och gör något annat inom radio för jag älskar det i mediet. Eller tv. Eller kanske flyttat utomlands som manager till Liam som har blivit värsta MMA-stjärnan. Inte vet jag. Men du drömmer inte om att sluta jobba? Nej, det gör jag Nej, inte. utan du kommer fortsätta så länge du kan jobba. Det jag skulle tycka var roligt, det är ju självklart att kanske flytta från Sverige och man får drömma, så kanske antingen ha en artist eller om det är någon av mina söner som på något sätt behöver hjälp med när det gäller andra saker, inte management inom MMA eller fotboll. Det kan de klara själva, men det finns ju samarbeten som alla ska göra. Till exempel parfymer eller göra kläder. Eller... Du hade varit en jävligt bra agent. Eller hur? En agent. Ja, varför är du inte det? Ja, men det kanske jag blir till någon. Alltså du kan ju vara det till alla typer av kända personer liksom, har ju ofta en agent som hjälper med dig. Ja, det kanske blir det. Du, det här är vårt sista segment. Du väljer 3 stycken favoriter och jag valde något konstigt. Jag ser vad du har valt. Jag har valt lite så spännande grejer jag hittade. Ja. Du får börja. Min foundation, den måste jag ha. Den är liksom ett must have. Är det alltid samma? Alltid samma. Har varit det i typ 10 år. Ja, det är så. Ja. Face serumet, den funkar till allt. Är du hungrig kan du äta den. Jag skojar bara. Men... Perfekt. Som grädden. Nej, men face serumet, den är magisk. Shampoo och balsam, repair and care. Älskar, älskar, älskar. Och sen så... Är det samma doft på dem som dem? Nej, det är inte. Det är en annan doft. Oj! Det är mer fruktig. Den är mer fruktig. God. Doftar sommar. Så Olivolja. Spännande. Ja. Och sen så Collision-spray. Den är grym. Och sen locktången, den måste jag ha. Det går ju inte. Jag skulle se ut som en blöt katt. Funkar det att du bara lockar det en gång i veckan? Ja, jag kan ju fräscha till det liksom. Ja, men ändå, det håller sig ändå. Om jag inte har dansat, då måste jag locka till det igen. Ja, mina konstiga grejer då. Brösttejp. Ja. Skoj. Det hade du ju faktiskt inte i badrummet, men. Anticimex insektsspray. Spännande val i badrummet. Jag skulle vara rädd när den är lite lik en hårspray. Men alltså, den ena luckan är inte till för att öppna. Den är till att bara kasta in allt skit så man får leta vad man ska ha. Och sen stackars Liam då, som har liksom sin vaxpropp där som han har. Och sen att du hade skorna i badrummet tyckte jag. Du, tack att vi fick komma hem till dig och rota runt. Ja, det kändes helt okej. Det kändes helt okej. Jag har ändå fått rota runt mycket. Ja, du har verkligen fått alldeles för mycket. Alltså verkligen, jättekul. Och tack snälla alla ni som har tittat, så ses vi snart igen. Hoppas att det är få.